jag drömt om dig. Lilla elen till ett rimligt pris, inte som idag i ekonomisk kris. Under detta år har jag inte råd med strömmen, drömmen om elen, utan att leva på kattmat och ris. Likpris på diamant är priset nu på kilowatten. Vi eldar, vi gör åkarbrasor, gnider oss med katten. Men elbolagen täljer guld, ger ledningen miljoner och säger, ha en buffert på 50 000 kronor. Jo, kyss mig ut i proppskåpet, då får jag be en bön. O herre, ge mig elbolagsledningsmånadslön. Var min dröm är skön, men min verklighet är rå och kall. Eldar i min spis, i skoter överall. Men ut i varma ledningsrum sitter rikets föredömen i drömmen om elen, på Eon och Fortum och på Vattenfall. Och vår regering jönsar runt och skjuter ifrån höften och viftar med sin falukorv och ger en massa löften. Men värnar givetvis om slantarna för kilowatten, då elen ger miljarder in till staten via skatten. Säg, bryr sig elbolagen och politikerna alls? Jag gör väl samma sak som dem, jag drar en liten vals. Vad jag drömt om dig, lilla elen, men vår stat är snål. Vi lär få i stöd typ en elektrisk ål. Vad fan hände? Bröt de strömmen? Men vilka jävla rövhattar. Otroligt.